Nu ska du få höra berättelsen om Aristocats. Du kan själv följa med i din bok. Och när du hör det här ljudet, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Madame Adelaide heter en snäll dam som bor i ett fint hus i Paris. Madame är en stor djurvän och speciellt förtjust är hon i sina katter. De katter hon äger är den vackra vita kattmamman Duchess och hennes tre gulliga ungar Marie, Toulouse och Berlioz. Marie är vit, liksom sin mamma, och Toulouse guldbrun och full av upptåg. Och lille Berlioz, ja, han är alldeles rökgrå. Madame har också en häst, ett snällt sto, som heter Frufru. Det är hon som spänns för den fina vagnen när Madame vill ut och åka. Madames betjänt heter Edgar, en mager, kantig man med ett bistert leende. Han är inte särskilt förtjust i katterna, men för att ställa in sig hos Madame låtsas han ha gillat dem. I huset bor också en liten mus som heter Roquefort. Och han är märkligt nog mycket god vän med katterna. En dag ber Madame sin gamle vän, advokaten George, att komma. George, jag vill att du i mitt testamente skriver att alla mina ägodelar och hela min förmögenhet ska tillfalla Duchess och hennes ungar. Jag vill nämligen vara helt säker på att de alltid har det bra. Och efter deras död tillfaller alltsammans Edgar, min betjänt. Edgar står ner i köket och hör alltsammans genom ett rör som Madame brukar använda när hon vill ropa på Edgar. Han blir förstås rasande. Hela förmögenheten till kattrackarna. Så oförskämt. Det måste jag förhindra på något sätt. Han funderar och funderar och kommer till slut på hur han ska bli av med katterna så att han istället får ärva Madame. Lite sömnmedel i kvällsmaten och sen iväg långt ut på landet med dem allesammans, skrockar han förnöjt. Samma kväll serverar Edgar katterna mjölk med sömnmedel i. Er favoriträtt tillredd på ett speciellt sätt. Det är krämla Edgar. Sov gott. Jag menar, ät gott förstås. Efter en stund säger Marie: jag är så sömnig. Jag med, trots att det är långt till läggdags, svarar Toulouse. Snart somnar de allesammans, även musen Roquefort, som också druckit av mjölken. Edgar lägger alla katterna i en korg och så fort det blivit mörkt smyger han iväg ut till sin motorcykel. Han sätter korgen med katterna i sidovagnen och sen bär iväg genom hela Paris och långt, långt ut på landet. Plötsligt händer något som Edgar inte har räknat med. Attack! 200 Lafayette och Napoleon som älskar att jaga iväg alla bilar och motorcyklar som kommer i deras väg dyker upp just som Edgar passerar en gammal bro. Edgar blir förskräckt och åker av vägen. Och korgen med katterna faller av sidovagnen och hamnar under bron. Och hundarna jagar sedan Edgar nästan hem till Paris. Hundrackor, säger Edgar. Men han tröstar sig med att katterna nu i alla fall är borta. När Duchess vaknar blir hon väldigt förvånad. Oj! Åh, var är jag? Jag är ju inte hemma. Barn, var är ni? Mamma! Mamma! Det är Berlioz. Vi är här, älskling Berlioz. Här är vi. Och var inte rädd, allting kommer att bli bra. Jag kommer, mamma. Usch, vad jag är kall och våt. Vi måste gömma oss i korgen allihopa. Hemma i det stora huset i Paris vaknar Madame av det häftiga ovädret. Hon går upp för att se hur katterna har det. De är borta!
utropar hon när hon lyfter på täcket och finner att kattsängen är tom. Men vad kan ha hänt, mina små älsklingar? Madame letar genom hela huset, men hon kan inte hitta katterna. Nästa morgon vaknar Duchess av att hon hör någon sjunga. Det är en stor guldgul hankatt som stolt promenerar förbi. Jag är Abraham de Lazy. Giuseppe Casey. Thomas O'Malley. O'Malley, en vildkattskung. Jag har sån vandringslust. Måste sätta freds. Måste gå från kust till kust. Känna gröna gräs. Måste strosa stråket fram. Visa min sköna stil. Ja! Yeah! Svänga min svans ibland katter med sprätt. Min kissemiss jag spinner på lätt. För jag är... Ja! Yeah! Abraham de Lacy, Giuseppe Casey, Thomas O'Malley. O'Malley, en vildkattskung. Just det, och jag är väldigt glad för det. Mjau. Bravo, mycket bra. Ni har en stor talang. Oh, tack, tack. Och vad må ni ert namn var? Jag heter Duchess. Duchess. Underbart. Tjusigt. Och vilka jack. Åh, nej, snälla ni. Jag har hamnat i en del besvär. Besvär? Att hjälpa vackra damer i nöd är liksom min specialitet. Så berätta för pappa i skyghet. Nå, det är väldigt viktigt att jag kommer hem till Paris. Så om ni ville vara så snäll och visa vägen. När en gammal lastbil dyker upp ser O'Malley sin chans. Han hoppar upp på motorhuven och fräser åt chauffören. Chauffören blir så rädd att han stannar bilen och då passar alla katterna på att hoppa upp på flaket. Eftersom det är en mjölkbil katterna har hamnat i så passar O'Malley förstås på att bjuda sina nyförvärvade vänner på frukost. Tjock, härlig grädde. Men just då råkar chauffören titta i backspegeln och upptäcker katterna. Katastrof, skriker han. Iväg med er! Våra kattvänner får bråttom att rädda sig undan den ilskne chauffören. Sent på kvällen är de tillbaka i det härliga Paris. Kattungarna har haft en lång dag. Mamma, jag är trött. Jag är med. Jag har ont i tassen. Hör på, gullet. Det är sent. Ungarna är slut. Vi har bergskott med 100 mil. Bombis mer än 1000. Så, älskling. Upp med nosen. Monsieur O'Malley känner till ett ställe där vi kan stanna natt. Åh, nej. Låt som Scat Cat och hans gäng att titta in. Goda vänner. Ja, gamla kompisar. De är en sköna lirare. Lirare? Vad är en lirare? Ja, såna... Ja, inte riktigt din sort, Archie, så... Ja, kanske borde vi hitta ett annat ställe, ja? Nej. Jag vill se din kvart och träffa Scat Cat. Ja, okej. Hej, Scat Cat. Blås upp lite sköna toner hit. Alla snubbar vill ju vara katt. För att en katt är alltid katt. Ja, katt för sin hatt. Säg mig, alla snubbar tänder ju på en rivig låt. Men bara en katt förstår sig på. Håll igång, sjunger blue. Ett sånt kornigt spel gör att allting blir fel. Varje ton han tar. Och med ett fyrkantigt spel så blir man direkt en del. Utav stenåldern, sa, olej. Jag hörde just ett trast som lät helt ding. Men bara katter kan det där som kallas för swing. Vem vill digga smala gigs och ditt och datt? När alla andra vill ju vara en katt.
Ett fyrkantigt spel gör att allting blir fel. Varje ton han tar. Och rinke tinke tinke, med ett sånt kornigt spel blir man genast en del utav stenåldern. Au, rinke tinke tinke. Yeah! Allihopa vill ju vara en katt. För det vill ju varje katt. En katt för sin hatt. Man spelar jazz och man är poppis därför att varenda själ vill vara en lirarkatt. Efter en lång och händelserik dag så kryper de små katterna gärna ner i sängen. Men de kan inte låta bli att tänka på allt roligt de har haft. Alla snubbar vill ju vara katt. Oh yeah! Nästa morgon följer O'Malley sina vänner till de fina kvarteren där Madame bor. Duchess och hennes ungar skyndar sig fram till sin egen lilla kattingång. Men fe och fasa, där innanför står Edgar med en stor säck. Och innan katterna vet ordet av så är de fångade. Edgar bär säcken med katterna med sig ut i stallet. Han slänger ner säcken i en stor kista. Så där är jag. Den här gången ska ni inte komma undan. Den här kistan ska skickas ända till Afrika. Och därifrån lär ni inte kunna springa hem igen, skrockar Edgar förnöjt. Men Roquefort, den lilla musen, har sett vad den elaka Edgar gjort. Roquefort springer snabbt iväg för att hämta O'Malley. Mr. O'Malley! Hallå! Stopp! Duchess, kattungar i fara. Edgar gjorde det. Duchess, ungarna i fara. Hör på, lite rätt på Scat Cat och hans vildkattsgäng. Vildkatter? Men jag är ju en mus. Något senare inne i stallet började hända saker. Och O'Malley hoppar på Edgar och han har god hjälp av hela skattkattgänget. Roquefort lyckas öppna kofferten så att Duchess och hennes unga kan hoppa ut. Och när Edgar försöker komma undan de ilskna vildkatterna kommer Frofro till deras hjälp och ger Edgar en spark där bak så han flyger upp i luften och faller pladdask ner i kofferten. Kvickt lägger O'Malley på locket och så hjälps man åt att föra ut kofferten till bilen som står där och väntar på gården. Och kan du tänka dig? Madame bestämmer nu att hennes fina hus ska bli ett hem för alla hemlösa katter. Men det allra roligaste är att O'Malley också flyttar in i huset som ny familjemedlem. Så nu har de små kattungarna en pappa också. Och vilken pappa sen! Oh yeah! Alla kusar, alla kusar vill ju vara katt. Alla busar, whoopee!